blir bra till filmen det där med soptunnorna. Ja. Vad var det vi skulle ta för scener idag? Ja, vi får ju inte glömma våra... Oj! Va? Gick det så lätt att komma hit? Ja, ja, just det. Precis. Jag bara startar min sports tracker. Vi skulle kunna gå ner här, för det här han pekade neråt när han pratade om... Jaha, de där... Vi skulle bara kunna gå ner om, och, om du tycker det är okej. Det gör det. Kyrkbild då? Ja just det, på filmen. Ja. Är det ju sån typisk nyklassicistisk ja. Med gotiska inslag, alltså små ja. Gotiska inslag, romanska och lite art deco. Ja, typisk någon sån här eklektisk art deco, gotisk. Jag skulle säga någon sån här eklektisk skapelse. Ja. Ja, men det tycker jag. Jättebra. Den där tunneln, det kommer jag ihåg från förr, den där. Det är bra att ha med den här filmen, den är äldre. Ja, det vill man ju gärna ha. Liksom, det är människor som lever som har varit med och använt den här skärmen. Ja, oh ja. Skjutit oh ja. På människor. Vad var det 1860 till 1960? Det var väl 1860 som det blev franskt, eller hur det nu var, tror jag. Jag vet inte om det var då de hade en folkomröstning. Vill vi vara fransmän eller vill vi vara italiener? Grejen. Den är flyttad. Ja. Jag kan känna mig helt säker på det. Ja. Är det Michael Bolton? Det är det, va? Ja, det måste det vara. Du känner honom lite, va? Ja. Jag träffade honom. Ja. Cardiff-tiden. Mm. När jag jobbade på GE. När du bodde i Wales. Ja.
Nej, det var tidigare. Ja. Bara bilar. Så hade du det. Varför gjorde han inte det då? Nej, han kom ju till påven. Ja. Och hade målat. Så liksom så... påven var inte nöjd. Och ja, de här... Kängurus. Ja, jag tyckte det kunde vara fint att slänga in en känguru. Det fanns inga kängurus då. Nej, vi kan inte ha några kängurus. Sen så, med bitar liksom och vi kan ju inte ha 25 lärjungar. Ja, jag tyckte det blev lite tomt med 12. Liksom, och hur kan man veta att de var 12? Kan vi inte säga att det var näst sista nattvarden då? Så de var ute med sina kompisar och sådär gick det på. Liksom, tre Jesusar var det med. Och... Men som jag nog sa så det går inte hem i den Lindgren-versionen. Nej. Du vet när Tilly och de kollar på konfirmations... Det där filmtemat de hade. Ja. De kollar på Life of Brian, det var ju liksom... Ja, de fattar ingenting. Men prästen tyckte det var väldigt roligt. Ja. Pantalon American, just 1-2 minutes, it's possible. I don't know what you mean. I mean this type, so. But I just keep on, but good luck. Okay, thank you. Bye-bye. Bye-bye. Han, den där snubben, han yra om någon YouTube-kanal, Seb L'American. Okej. Okay. Vi får kolla upp det sen. Ja. Att han hade något och yra om han, om jag kunde filma honom i några minuter med de där amerikanska brallorna och så. Vad sa du att... Om jag kunde filma honom några minuter med de där amerikanska brallorna och det som han hade på sig. Han hade amerikanska flaggan på. Ja, jag vet inte, men vi får kolla upp den sen. Ja, absolut. Men de bilarna som man ser som är franskräggade. Ja. Eller, ganska många av dem i alla fall är ju 06-räggade. Ja, så det är rätt häftigt alltså. Det finns så mycket sånt här. Ja. Billigt. Nej, de här originalgiparna i sånt här skick, det är några hundratusen. Det är några hundratusen? Ja, det ska vi nog säga. Ja, det beror säkert en hel del på vad de har för utrustning. Och kanske lite historik och sånt där, men
De kan kosta mycket pengar, de här bilarna. Ja. Jo, jo, men vi kan snacka några hundratusen. Alltså 300-400 tusen för en välutrustad. Säkert, ja. Det är ju ändå överlevare som är från andra världskriget. Ja. Det var ju det här de kom med. Det sägs ju att ordet Jeep kommer från det här, ja, du vet. Att amerikanska armén behövde ju ett fordon för general purpose, GP. General purpose vehicle, och sen blev den förkortningen då mer som Jeep då. Och det står ju, jag tror inte att det står Jeep på någon av den här, utan det står nu bara Willys, för den beställningen från amerikanska armén gick ju till det biltillverkaren Willys som gjorde de här. Sen kom ju de här efter kriget, så kom ju då skapade ju Willys det här märket Jeep. Och då hette de CJ. Jag vet inte vad den första hette, om det var CJ 3 eller 2 eller något. Det står ju för Civil Jeep. Man ser ju också grillen på de här. Ja. Den lever ju kvar fortfarande. Så den har ju jag på min Grand Cherokee. Och på de här, min Grand Cherokee, de här Jeeparna. De har ju fortfarande de här stående ribborna. Ja. Grillen. Ja. Så det är ju ett arv från de här ur-Jeeparna. Vi kan... Undrar hur lång tid det tog att dra ihop den här. Liksom. Om vi nu låter, vi säger att, att de inte hade den klar men fick ett uppdrag. Alltså, eller några fick ett uppdrag att ta fram ett bra fordon som tar sig fram, si och så. Jag kan ju liksom tänka mig att ett gäng ingenjörer har satt sig ner och jobbat i några dagar. Och har en prototyp. Alltså, så snabbt gick det ju förr. Oh ja, oh ja, visst. Och man hör ju sådana här flygplan när de får sådana... Ja. Plasma Sena. Tidigare har de haft den här uppställningen av de här bilarna på nere på promenaden, strandpromenaden. Men det är ju lite nya omständigheter där nere nu. Tyvärr får man ju säga. Men så är det. Så nu är vi på Plasma Sena. Mer i centrala Nice. Voilà. Typisk turist som står med kameran. Vadå? Va? Vad sa du? Typisk turist. Här med kameran. Ja. Ska jag säga det gärna för det är så otroligt roligt att filma. Ja. Jag hittar ju hela tiden begränsningar nu när jag fotograferar. Jag skulle vilja ha en lite bättre filmkamera också med rejält zoom och vidvinkel. Jag skulle vilja ha ett bra zoomobjektiv till stillbildskameran. Också. Ja. Jag känner ju att jag vill ha både stillbild och film. Och leka med sen. Absolut, det känner jag ganska ofta också. Men jag
Jag tycker just nu får man göra ett val ibland. Visst. Det är lättare ändå att göra grejer av filmen tycker jag. Få till någon helhet av det. Ja. Även om det tar tid kanske, men... väldigt, väldigt enkel. Du kände... Wow! Klassiskt däck. Michelin X. Med det mönstret. Det var väl världens första radialdäck. Nu verkar det som den rullade tillbaka filmen själv, men jag gör ett försök till, alltså den drog igång en... Bon, vous avez vos papiers? Je veux savoir comment ça se passe dans les poches. Il y a quoi qui traîne? C'est beau, ben, je trouve. Je n'ai pas trop le choix. Att de tänker på hur de... Klädda som de är. Ja, klädda och... Ja, de kanske är svåra att skilja från en Paris-familj eller... Ja. Så, men det här kändes som en lite normal svensk familj som är iväg med. Ja, det är fint med lite orangina. Ja. Det var underbart. Underbart. Orangina. Med en hand.
uteliggare. Jag kände att det var så där. Jag såg det som det var så här. Jag kände att det var lite... Jag står väldigt illa till just nu. Mycket folk som pratar runt mig. Jag har gärna varit på. Nice gas. Jag tyckte det stod Bowie, men det var Brownie. Lady Day. Viktiga baguetter nu. Ja, jag sa baguette normal. Men de ser inte normal ut heller. De känns normala i alla fall. De är ju mörkare än vad de var för. Nej, jag sa alltså ja. Baguette normal. Ja, visst. Bara, ja. För säkerhets skull. Men ja, nej, vi får se. I så fall vet jag inte hur vi ska beställa de baguetterna vi vill ha. Berätta nu, trodde han du var belgare? Ja, ja. Jag vet inte, han sa någonting till mig och det var varmt och sådär. Och sen så förstod jag på mitt svar som att jag hade missförstått vad han sa. Så jag sa att jag förstår inte så bra franska och så är du belgare eller sådär. Svensk. Hade han ju hade haft en kompis som heter Alexander från Sverige. Svenska var trevliga och var vackert i Sverige. Vad ville han då? Ingenting. Han måste tillhöra kvarteret för han bara hälsade på henne. Jaha, okej. Han undrar vad du var för en nykomling. Ja, kanske. Ja, jag har precis köpt hela kvarteret och ska bräka alla som bor här, kunde du ha sagt. Vad trycker de svenska nu då? Ja. Det är så jävla trevligt.